Hej, jag heter Jim Åsberg och jobbar på Svenska Elektrikerförbundet. Och jag heter Rika Lindberg och jobbar på Elektriska installatörsorganisationen EIO. Båda vi jobbar med arbetsmiljö och elsäkerhet för våra medlemmar och företag. Tillsammans vill vi förändra elbranschen så att vi får till en bättre säkerhetskultur. Och det här med att jobba med säkerhetskultur behöver inte vara komplicerat utan lika mycket enkelt. Och genom att du inför en säkerhetskultur hos er så kommer också antalet olyckor minska. Det kommer också ge effekter av ökad lönsamhet och också ökad trivsel. Det viktigaste steget att komma igång med arbetet det är faktiskt att chefer och ansvariga i ledningsgruppen tar det här på största allvar. Därefter behöver man involvera medarbetare. För att säga att man prioriterar säkerhet men inte agerar efter, det kan verka helt kontraproduktivt. Organisationen måste vara tillåtande. Det måste vara fritt för alla anställda att rapportera eventuella risker och brister utan att riskera någon form av bestraffning. Och vårt gemensamma mål är nolltolerans mot olyckor. Vi vet att det här fungerar. För när vi tittar rent historiskt så har vi först vidtagit fysiska skyddsåtgärder. Därefter har vi infört nya arbetssätt, rutiner, instruktioner och kontroller. Men nu när vi ska ta det tredje steget med att förbättra säkerheten så måste vi ändra på beteende och attityder. Tillsammans har vi tagit fram en verktygslåda som underlättar för er att komma igång med det här arbetet. Så, hör av er. Vi finns här för att hjälpa er.